Regnutkooperativens 10-årsjubileum. Jag heter Malin Kennerud och jag har fått uppdrag att dela ut ordet här idag. I denna talföra samling så gäller det att hålla koll på det. Många av er som är här idag har varit med under en lång tid. Några har kommit till längs vägen och några är rykande färska. Det finns så många att tacka för så mycket. Så skulle vi göra det och tacka varje enskild människa så skulle jag stå här och rabbla namn i 45 minuter ungefär. Men Vägen ut kooperativen vet att de skulle inte ha varit där de är idag utan alla er och många andra. En annan sak som vi skulle kunna lägga en bra stund på det är att namnge alla projekt som Vägen ut kooperativen har drivit eller varit en part i. Så vi nöjer oss också där med att säga att alla de här projekten har spelat en oerhört viktig roll för Vägen ut kooperativens utveckling och för sociala företags utveckling. Jag har haft nöjet att få jobba med det här gänget i flera år och jag är lika fascinerad över deras enastående utvecklingspotential. Ständig utveckling, nya mål, nya samverkansprocesser, nya verksamheter. Men en dag som denna så måste vi liksom blicka lite bakåt och se vad har de gjort? Hur ser deras resa ut? Och vi har sagt att historien om Vägen ut kooperativen är en historia om samverkan och egenmakt. Och det var vid millennieskiftet i brukarorganisationerna KRIS, Bryggan, Vävstugan som ett antal personer träffades. Och det var Kristina, Tommy, Tina, Katarina, Pernilla, Daniel, Margita, Magda och Kurt. De bestämde sig för att ta saken i egna händer och skapa sina egna jobb. Pernilla, hur började det? Det började med att jag och Daniel och Mirjana som inte är här. Men hon är med oss ändå. Vi hörde talas om att det fanns någonting som heter EU-pengar. Och vi hade redan haft en framtidsverksamhet där vi hade pratat om att vi ville starta ett farm och hotell och konferenscenter och allt möjligt. Då tänkte vi, hur ska vi finansiera det? Och alla vi som var där, vi ville dessutom ha arbete och det är en väldigt bra drivkraft. Ingen hade något arbete, vi var där av olika skäl, sjukskrivna och arbetslösa och så. Så då gick Mirjana, jag och Daniel till något som heter ESF-rådet. Träffade en väldigt trevlig kvinna där. Och hon pratade om att det skulle vara en utlysning som heter IQL. Och där så skulle man jobba med någonting som heter empowerment. Det visste inte vi vad det var, men så sa hon att det var egenmakt. Det tyckte vi inte var bra. Och det var verkligen till för att målgruppen själv, de som stod långt ifrån arbetsmarknaden, skulle skapa sina arbeten och vara med i arbetet. Så sa hon det att det kommer snart en utlysning. Och så gick vi hem och så väntade på utlysningen. Det var början på historien. De fick ju det här projektet som ni vet och då föddes Vägen ut från fängelse till sociala arbetskooperativ. Och de skulle alltså driva det här med syfte att bryta diskriminering och utestängning från arbetsmarknaden genom sociala arbetskooperativ. Men de ville också förändra attityder mot människor med drogproblematik och kriminalitet i bagaget. Och inte nog med det, de ville få den offentliga sektorn att samarbeta med varandra men också med brukarorganisationerna. Och sen så ville de arbeta mer stödjande istället för vårdande och omhändertagande. Så det var ju minst sagt en stor uppgift de hade på sig. Och de behövde ju hjälp. Så de tog kontakt med GFC och Companion. Per Olofsson, jag vet att du är här någonstans. Per Olofsson, Companion Göteborg. Du har en minnesbild att dela med oss. Ja, jag har många minnesbilder. Men alltså, det blir ju fel där, för jag tänkte berätta om tiden innan. Ja, men det går bra. Det var vad som hände för 11 år sedan. Ja. Ja, jag jobbar ju som företagsrådgivare, träffar grupper som startar kooperativ.
Då är det min roll att säga så här att det verkar vara en bra idé. Eller också ibland när jag vågar så säger jag att det kanske vi ska tänka på en gång till. För 11 år sedan så bokade min kollega Eva in mig på ett möte med någon som heter Pernilla. Och de vill prata om kooperativ, sa Eva till mig. Ja. Och så kom det 9 personer. Det är de som står bakom här. Plus kurs. Och de hade, det var 9 personer tror jag, de hade 12 idéer. Och högt och lågt och upp och ner och allting på en gång. Och alla pratade väldigt mycket. Och det hade gått 2 timmar och tänkte så. Nu frågar jag min kollega Mika, eller jag vet inte, han kanske också är här. Nästa gång de kommer nästa vecka så kan väl du träffa dem? Eller någon konstig anledning som bara plötsligt upptagen. Så då träffade jag dem. Och då tänkte jag så att det blir nog ingenting av det. Och jag vet inte om de har lärt sig någonting. Jag lärde mig väldigt mycket. Det är väldigt svårt att veta vem som kommer att lyckas eller inte. Jag hade helt fel. Fantastiskt. Jag har en present där, jag vet inte vem som ska få den. Eller ska lägga på något bord där borta kanske. Ja. Ja, så tänkte Per. Tina och Tommy, vad tänkte ni under den här tiden? Vad tänkte vi så mycket? Jo, vi gjorde det. Vi tänkte en väldigt massa med saker. Nej, men jag tyckte nog att det var väldigt flumt. Nej, du tänkte EU-projekt, vi ska åka taxi ja, alltså, hela vägen i Stockholm och bo på flotta hotell, vad hette det? Ja, vi fick gå, vi fick dela rum, Daniel sov i samma säng. Ja, inga taxiresor och inga pengar att flasha med. Det var alltså lågbudget i lux. Så var det. Ja. Och mycket jobb. Ja, jättemycket jobb. Och folk skällde på oss, vi visste inte riktigt faktiskt den här turordningen. Vi var ju lite sådär från andra sidan verkligheten, eller hur? Vi tänkte, ska vi ha tag i hand så tar vi, vem är chef där? Vi går och knackar på dörren, vi ringer inte ens, vi knackar på dörren. De skällde på oss. Stadskansliet, de här, de skällde på oss. Vi bokar aldrig tid. Nej, vi bokar aldrig tid, vi knackar på deras dörrar. Ja, men vi har blivit mycket bättre på det. Ja. Det har varit en jag tittat tillbaka, för jag satt och tittade på foton idag från 2003 och kollade på den första killen som kom till Solberg. Det var lite kul. Och hur det var då, personalmöten, hur de funkar. Ja, liksom hela resan till vad det är idag. Vi har också dessutom Arbetsförmedlingen att tacka mycket för. Vi hade en telefon när vi startade och det var faktiskt Arbetsförmedlingens telefon som det tog. Det har en gottgörelse att göra. Jag lämnade inte tillbaka telefonen, jag hade den ett halvår extra. Det är nu jag ska gå in och avbryta. Ja, men vi tittar på varandra och tänkte vad ska vi göra. Och vi vet ni, vi har gjort en hel del. Tack. Ja, som ni hörde här, de hade ett väldigt driv, men de behövde också väldigt mycket hjälp. De fick en alldeles egen kooperativ rådgivare som fick uppgift att hålla ihop det här gänget och deras affärsidé. Eva Laureli, vad minns du från den här tiden? Ja, jag minns väldigt mycket från den tiden. Det var högt flygande planer, ska jag säga. Vi träffades också i en fabriksbyggnad och lokalen kallades för Duvslaget. Och där satt det här gänget och männen tjostade när vi skulle diskutera det här med kooperativ verksamhet och hade väldigt bråttom att komma igång medan kvinnorna var väldigt intresserade av att prata om andra saker också och diskutera. Jag är jättestolt över att få vara med i den här gruppen. Och när man ser på socialt företagande i landet så är ju vägen ut ligger i framkanten verkligen hela tiden. Det är när det gäller konsortier, när det gäller social franchising, när det gäller att utveckla organisation och ledarskap ligger i framkanten. Och jag kommer ihåg också den här empowerment
resan som jag har sett, som jag kommer ihåg Tina framförallt en gång. Vi hade varit på sådana här krångligt i Europeiska socialfondens möte med massa krångliga diskussioner och allting. Så gick vi ut därifrån, Tina och jag, och så säger hon så här: Eva, herregud, jag förstod ju allting. Fan, jag kan ju bli statsminister. Så att, förstår, det finns en sån här man som säger att Till Jackson heter han, han skriver om välfärd utan tillväxt. Han talar om företag som får människor att blomstra. Och det är vad jag tycker att vägen ut har lyckats med. Så jag är stolt att få vara med. När det här projektet sen avslutas år 2005 så är Villa Solberg och Café Solberg, som idag är Lärjons Café och Trädgårdar, Karin Stöttra och konsortiet Vägen Ut-kooperativen är ju full drift. Men lika viktigt var det goda samarbetet och de goda relationer som man lyckades bygga upp under projektet. Relationer som har fortsatt, och en av dessa samarbetspartners är kriminalvården, Lennart Pangren. Välkommen. Du var lite längre än jag var. Det känns rätt skönt att vara göteborgare. För det är ju här alla innovationer och idéer kommer fram. Man kan inte vara annat än väldigt, väldigt stolt över hur Vägen Ut som både affärsidé och företag har utvecklats. Helt fantastiskt. Jag kommer inte ihåg när vi träffades första gången. Om man säger att jag var ganska snabbt avundsjuk. Ja, du ville börja hos oss istället. Ja. Så väldigt roligt att jobba med utveckling på det sättet som vi har kunnat göra med den fria handelskraften. Men det är klart, det kräver också disciplin givetvis att hantera den friheten. Får man hålla upp lite grann det här ordet egenmakt, så tänker jag, vad är motsatsen? Ja, man kan tänka vanmakt. Men jag tänker också institutionalisering är ju motsatsen. Och ja, kriminalvården ska verkställa straff på ett humant sätt och vi ska jobba återfallsförebyggande. Det låter inte så lika roligt, det är lite fyrkantiga, men vi jobbar som myndighet och behöver göra det på ett strukturerat sätt. Vi behöver det här samarbetet med kooperativet och behöver bli lite mjukare i kanten. Jag tänker på allt forskning och utvecklingsarbete som görs i kriminalvården. Vi har en hel del bra evidensbaserade program. Men någonstans så känner jag att den här verkligheten som ni står för, den är faktiskt når de intagna klienterna, tro på sig själv. Det kanske man skulle lyssna mer på än att bara jobba med teorier i forskning och vad USA och Kanada tar fram för evidens. Här finns mer att göra. Jag är väldigt inspirerad att se ert arbete. Vi har någonting gemensamt, och det är just att integrera människor och jobba med människans egen kraft till förändring. Att våga tro på att det finns ett hopp där ute. Vi kan inte göra det på samma sätt. Vi behöver varandra. Samverkan betyder att gå över gränser. Man måste mötas över gränserna. Och det tycker jag att vi har lyckats göra tillsammans med Vägen Ut. Vi känner varandras organisationer. Vi känner varandra. Vi har en relation. Vi kan till och med kan skapa ett kompetensnätverk där vi kan få stöd av varandra. Och det tycker jag är jätteviktigt. Stort grattis och lycka till och fortsatt samarbete, hoppas jag på. Jag har ju faktiskt 20 år i kriminalvården före Vägen Ut, och det är alltså det där med fyrkantigheten och struktur och så, det är inte så dumt. Om man har med sig det, då kan man vara väldigt fri inom ramarna. Lite extra inlägg, hon är duktig på det. Det fanns inte med här på programmet. Vägen Ut behövde ju förstärkning. De hade ju det här projektet, de hade mycket att göra. De behövde förstärkning och utveckling och med ledarskapet. Och Pernilla och Tina, de fixade en dejt med Elisabeth.
Och Elisabeth har berättat att de kom för sent, springades över Järntorget och de skulle träffas på cigarrer. Varsågod Elisabeth Mats. Nej, Abrahamsson. Abrahamsson inte. Det är mitt flicknamn. Men jag är nygift. Det var så häftigt, för jag hade precis flyttat hem från USA och fick en ny erfarenhet av hur det var att komma, även med svensk då, komma från ett annat land tillbaka till Sverige. Och så ringde Pernilla mig och sa, kan inte vi träffas? Vi skulle behöva lite hjälp med att skriva en ansökan. Vi är några stycken, vi har lite mycket att göra, så att vi skulle behöva lite avlastning och hjälp, framförallt jag har lite mycket nu när vi ska avsluta det här IKR-partnerskapet. Okej, tänkte jag. Jag hade inte tänkt komma tillbaka till den kooperativa världen på det sättet. Jag är gammal kooperativ rådgivare och har varit med och startat Companion i Sverige och så. Men jag tänkte alltså, Eva Loreli hade ju sagt till Pernilla och Tina att Elisabeth kan vi nog ringa. Maj Bjurving hade sagt till dem att Elisabeth har flyttat hem från USA, ring henne. Och Ingvar Svensson som då var ordförande i stadsdelen Tynnered hade sagt ungefär samma sak. När Vägen ut och stadsdelen Tynnered fick pris från Brottsförebyggande rådet. Jag träffade dem och tänkte varför tänkte de sitta på det rökigaste stället i hela stan, de som ska jobba med drogfrihet. Men där satt jag och jag rökte då. Och så sa vi att jag skulle skriva en förstudieansökan för vi behöver ett boende för kvinnor också. Vi hade ju ett för män. Villa Solberg, men vi behövde ett kvinnor. Och det hade funnits med i själ och hjärta hos gänget redan från början. Och sa, okej, 20 timmar. Det var november 2004. Och som jag visade att inne på det här så har kvinnospåret varit ett väldigt starkt utvecklingsområde och drivkraft för Vägen ut ända sedan början. Man såg att det behövdes ett bra drogfritt boende för kvinnor för att de skulle klara av att bryta med droger och skaffa sig arbete. För att möjliggöra det här med egen makt. Det behövdes mer fokus på våld i nära relationer, men det behövdes också mer fokus på de mest utsatta, kvinnor och barn. Lotta Gustafsson. Jag ska berätta lite mer här om kvinnospåret. Ja, jag tillhör ju de som har kommit in från kriminalvården också, från en väldigt fyrkantig struktur in i Vägen ut. Och det var en upplevelse kan jag säga, chockartad till att börja med. Men sen så vänjer man sig ju faktiskt och kaos kan vara ganska härligt. Kvinnospåret, alltså att vara kvinna i missbruksvärlden är att leva ett väldigt hårt liv. Och man är där till 90%, mer än 90% våldsutsatt av nära anhöriga och av andra. Man lever oftast kriminellt. Och vägen tillbaka in i samhället är oftast väldigt lång och svår. Det tar jättelång tid och det är svårt att få hopp om att kunna klara den turen. Villa Karin, Tinas behandlingshem, startade 2006. Inte Tina, bara. Du var med från början i alla fall. Ja, vår Vägen ut. Året efter tror jag det var så startades de första kvinnojoursplatserna för våldsutsatta kvinnor med eget missbruk. Och det var i samarbete med socialresursförvaltning och länsstyrelse. Och det var de första platserna i Sverige. Innan så fanns det alltså ingenstans där kvinnor med eget missbruk kunde ta vägen när de blev utsatta för våld. Och bara något år senare så startades ett liknande hem, behandlingshem halvvägshus i Örebro som hette Villa Susanne. Men vi kände fortfarande att något saknades. Och 2010, vi sökte nya projektpengar. Pennorna gick varma här. Då startades ett utslussboende för kvinnor som heter Vägen vidare Karin. Där kvinnor kan få stöd långsiktigt i sin situation. Och fokus är ju mycket arbete. För vi vet att om man får bli delaktig i en arbetsgemenskap och också få jobba med sin
föräldraroll och sitt nätverk, så är chansen att man lyckas på den här vägen mycket, mycket större än om man kastas ut i en lägenhet i en förort och sitter där ensam. Och det jobbar vi vidare med, och basen för oss är också Karins döttrar, vårt konsthantverkskooperativ för kvinnor, där man sakta kan komma igång och jobba. Och Margitas besök på häktet, där de träffar kvinnorna kanske för första gången och sår lite frön av hopp om att ja, det kan finnas en plats för mig också i samhället, i en gemenskap. Jag måste tillägga en sak. När vi gjorde den här första, så hade vi också ett nära samarbete med SKR, Sveriges Kvinnors Riksförbund, som det hette. Och ja, Katarina Björkling, som var en fantastisk person att ha och göra med, som har lärt oss mycket om kvinnofridsfrågor faktiskt från början och utbildat all personal på våra myndigheter. Vi lyckades Stina där i alla fall tacka någon. För annars har vi en lång tacklista på den vägen där i det här bildspelet som jag fått hälsa alla dessa namn till. Det är många av Vägen Uts medarbetare som har haft nytta av det här, de här verksamheterna för kvinnor. Och många har kommit den vägen. Anette som arbetar på Lions Café och Trädgården, en av dem. Välkommen upp, Anette. Hallå, hallå. Alltså, hur man kommer få tillbaka sitt liv på 40 sekunder, det är ganska enkelt, det är ju Vägen Ut. Så, tack. Nej, men alltså, den här möjligheten att samarbeta mellan olika instanser är ju fantastiskt, för att jag får möjligheten att komma till en behandling på Villa Karin. Sen vidare till Utslussen. Och fått arbetsträna lite på Karins döttrar. Jag fick möjlighet att komma arbetsträna här på Lärje, och idag har jag en fast anställning. Det är ju helt fantastiskt. Jag hade inte klarat utan den här möjligheten. Så jag tycker ännu mer samarbete, så växer vi ännu mer, så kan fler få samma möjlighet som jag. Om en månad så har jag 2 års nykterhet och drogfrihet. Ja! Allt detta som har haft betydelse för Anette hade inte varit möjligt utan det här goda samarbetet, den här samverkan som har varit tydlig hela vägen för Vägen Ut-kooperativen. En viktig aktör i det här samarbetet är Arbetsförmedlingen. Kristina Rosengren Gustafsson är i Stockholm idag, kan inte vara med oss, men hon har skickat en hälsning som Elisabeth ska läsa upp. Kristina är lite längre än vad jag är. Mitt namn är Kristina Rosengren Gustafsson och jag arbetar på Arbetsförmedlingen sedan många år. Tyvärr har jag ingen möjlighet att vara med er här idag när Vägen Ut firar 10 år. Men vill med dessa ord säga att jag är med er i firandet trots allt. Redan i slutet av 90-talet var jag med och funderade över hur vi på bästa sätt skulle kunna hitta vägar ut i arbete och anställning för personer som inte hade helt enkelt att åstadkomma detta på egen hand. Pernilla Svedol Ingren och jag hade många diskussioner om möjliga lösningar när vi började samarbeta mellan arbetsförmedling och kriminalvården från mitten och slutet av 90-talet. Innan vi riktigt kommit i mål med idéer till lösningar fick jag ett annat arbete på utomlands för att arbeta återkom i början av 2004. Och då hade Pernilla fortsatt sitt arbete och tillsammans med andra eldsjälar startat det första Vägen Ut-företagen. Fantastiskt. Samarbetet har sedan tagit fart igen, framförallt från och med 2007 då mina arbetsuppgifter återigen började handla om samverkan och samarbete för att hitta lösningar och vägar ut ur arbetslöshet. Det fantastiska med arbetsintegrerande sociala företag som Vägen Ut är att de som arbetar där har makten att själva kunna styra sitt arbete och vara delaktiga i hela företagets utveckling på ett sätt som är få förunnat att göra. Jag önskar er all lycka i fortsatta utveckling och är stolt över att bo i Göteborg som är Vägen Ut-företagens vagga. Varmt grattis på födelsedagen. Hoppas ni får en underbar trevlig dag tillsammans.
Under 2005 och 2006 så hände det väldigt mycket runt företagen och bland annat utvecklas den här metoden socioekonomiska bokslut, och det är det verktyget som Vägen Ut fortfarande använder sig av för att redovisa sitt resultat. En man som har förstått vikten av det här med siffror och som också är och har varit en stor ambassadör för Vägen Ut-kooperativen genom åren är Evert Svensson. Varsågod. Jag hade förmånen att komma med i det här arbetet när det hade startat en stund. Företrädaren Kenneth Larsson sa att det där ska du kunna jobba med. Och på kassan då fanns det en vilja att vara med i den här typen av verksamheter. Och det var väl det lyckligaste för min del i alla fall, att få vara med och se hur man verkligen kan jobba samverkansmässigt, lära sig av varandra och försöka hjälpa till med hur ska vi se till att det blir så bra som möjligt mellan myndigheterna. Och vi hade många uppriktiga och ordentliga samtal och ibland nästan vi skällde på varandra. Men vi lärde av varandra väldigt mycket och vi fick också möjligheter att påverka hur det går vidare i arbetet med sociala företag. Och det här med pengarna och resultat är ju alltid intressant. Och då satt vi på ett möte och då sa jag så här till Arbetsförmedlingens chef att nu får vi göra någonting och se vad är det som har hänt egentligen ur penningsynpunkt. För att politiker, vilket jag numera är som jag pensionerar från Försäkringskassan, vill gärna se hur mycket pengar man tjänar på saker och ting. Och då tog vi helt enkelt och gjorde det väldigt enkelt, den är säkert inte alls vetenskaplig. Men vi tog liksom första gruppens av vägen utare, en del av kamraterna som står här nu, tittade på vad hade de för ersättningar före vi började och vad hade de för ersättning då när vi gjorde detta. Alltså med hjälp av Arbetsförmedlingens olika stödpengar och liknande kunde vi se då hur hade den lilla gruppen på ungefär 20 personer det handlar om då. Då såg vi att det rörde sig om en par tre miljoner kronor som samhället tjänade på att ha människor att göra något vettigt. Typ att bygga upp detta istället för att gå på bidrag eller att inte orka vara igång överhuvudtaget. Och det tror jag är en av de där bitarna som har påverkat väldigt mycket. Och det kom till och med in i en liten skrift som, ja, vad det heter då, nu är det heter Tillväxtverket och det får inte alltid goda associationer just nu. Men de har skrivit om det här i den här lilla boken i alla fall. Och på det sättet visar det på att konkreta åtgärder ger också pengar. Och det hoppas jag att vi kan gå vidare med i samverkan på olika sätt. Jag använder det numera också i det politiska arbetet för att påvisa att de sociala kooperativen och den sociala ekonomin är viktig. Och den tror jag att vi ska jobba ännu hårdare med i framtiden. Tack. 2006 så kom forskningsrapporten Exitprocesser från Göteborgs universitet. Och det var tack vare Kriminalvårdens forskningskommitté och det svenska SF-rådet, samarbetsprojekt. Och den har varit viktig på många sätt. Den satte ord på egenmaktsprocessen och gav legitimitet åt Vägen Ut-kooperativens sätt att arbeta. Ulla-Karin Hedin, en av författarna till rapporten. Varsågod, välkommen upp. Ja, jag har ju varit med faktiskt från första grupperna som vi bildade redan alltså 2001 när ansökan var. Jag minns de här de första mötena när de olika grupperna bildades. Partnerskapet och ledningsgruppen och så vidare. Och jag minns mycket väl när vi hade en träff med Tommy och gänget borta på den här fabriken borta i Majorna. Där ni använde en lokal som egentligen var KRIS lokal. Och ni pratade väldigt mycket om det här att bilda kooperativ och så. Och likadant hade vi en träff med tjejerna, jag minns så väl, Margitta och Katarina, när vi diskuterade det här att forma kooperativ och vilka arbetsuppgifter folk skulle ha och så.
Sen vet jag, minns jag också en väldigt utarbetad skiss som Pernilla gjorde på organisationen som var med i vår rapport. Och det var 10 arbetsgrupper tror jag. Så att redan då så växte vägen ut väldigt mycket. En del arbetsgrupper fungerade och andra avsomnade så småningom. Men det som vi som forskare tyckte var väldigt intressant, det var det här med egenmakt. Empowerment är någonting som vi diskuterar väldigt mycket på universitetet och vi försöker undervisa studenterna om det. Det är väldigt centralt i socialt arbete. Och på något sätt så finns det ett beroende mellan vägen ut och oss på det sättet att vägen ut förverkligar det som vi står och undervisar om. Vi ser ju det. Socialt arbete handlar ju inte bara om administration eller dela ut pengar och så, utan framförallt handlar det om att människor ändrar sina förhållanden, ändrar på saker som är förtryckande och skapar en ny tillvaro. Och det är det som vägen ut har gjort väldigt mycket. Individuellt, enskilda vägen utare och också kollektivt. Och för socialarbetare, blivande socialarbetare och yrkesfolk, så betyder det ju väldigt mycket att man kan åstadkomma förändringar både enskilt och i samhället. Och naturligtvis är det viktigt också för samhället att det ger ett hopp inför framtiden. Så att sen har jag fått väldigt mycket glädje och så tillsammans med vägen ut. Personligen har det betytt väldigt mycket att ha det vid sidan om den akademiska tillvaron också. Så att jag vill tacka vägen ut och önska lycka till. Tack. Sedan dag ett har vägen ut hela tiden arbetat parallellt på Europanivå. Och under IPEL-partnerskapet så hette det här transnationella partnerskapet LEMAT. Och det leddes från Italien. Och LEMAT är joken eller token i tarotleken. Och de brukar skämta om att man kanske måste vara lite galen för att starta sociala företag. Och tycker det låter som att det ligger något i det. Vad har det transnationella samarbetet betytt för er, Daniel? Jag vill tillägga den här joken eller token. Det finns en förklaring till och det är den genialer som gör det oväntade. Och det är mer den jag lutar mig mot när man pratar om LEMAT och härskontonamn och sådär. Det bara understryka det. En kort reflektion bara till det som några andra sagt innan. Jag vet när det började nere på ett utslag i krislokal så tror vi satt och diskuterade ganska ofta i början, första veckan i alla fall, vad ska vi göra med all arbetstid, hur ska vi få tiden att gå? Och jag kan säga idag är de här veckorna med 40 timmars arbetstid ganska lätträknade, även efter 10 år är det så, men drivs man av något som man tror på så blir det bara roligt att jobba. Om vi tittar på det transnationella jobbet så var ju den kontakten togs ju redan i början av år 2002. Då jobbade de i Italien med LEMAT och de hade hotell och varandra hem och det var ju någonstans någonting som vi hade i våra projekt från början också. Det är framförallt hotell och konferens. Sen det här med Getfand, det kan vi diskutera en annan dag kanske. Alla var kanske med på det, men i alla fall, det är inte slut med det. Vad det har betytt för oss i alla fall om vi tittar på LEMAT, för nu finns ju det i Göteborg sedan 2010 och det finns även i Karlstad och Örebro också, det är att vi har kunnat ta hit ett koncept som delar våra värdegrunder som vi tror väldigt mycket på och utvecklar det vidare till någonting som gör att vi kan mera stå och handla om det social franchising-begreppet och kränga vidare begreppet med makt och med det varumärket. Både i Sverige men också som nu ska vi jobba med gäng i England. Och ha en sån värdegrund och en bra historia bakom sig som man har haft. Man har byggt upp med makt i Italien och från att vi tog hjälp. Vi har även jobbat med en annan organisation som heter FLAIR som jobbar mot organiserad brottslighet runt om i Europa. Och det var vi den första svenska, som första svensk organisation medlemmar i den. Men så ett transnationellt jobb, ett internationellt jobb och ett europeiskt jobb är väldigt viktigt för vägen ut som helhet men också i synnerhet med vi som jobbar med LEMAT. Så att vi också kan sprida våra idéer till andra länder i Norden.
För vi vill ju någonstans att det som vi gör här, det finns ett behov att göra på andra ställen också. Och kan vi sälja bra gästnätter här och kan Radisson sälja bra gästnätter i Norge, så kan Lumatti också. Gränserna sitter ju regel bara ute, inte någon annanstans. Tack. Källa hela tiden, och på ett av de första studiebesöken så var man på ett fängelse i Rom och tittade på ett skrivtryckeri där man tryckte tröjor på insidan, och sen sålde man dem på utsidan under märket Made in Jail, och den idén nappade man på och tänkte att det här skulle vi kunna bygga upp tillsammans med kriminalvården i Sverige med fokus på unga. Så Y-Skrin, Vägen Uts skrivtryckeri, startade i samarbete med KRIS, Polisen och Trygg och Stadsförvaltningen, Biskopsgården, Kriminalvården, Arbetsförmedlingen och Kompanien. En kooperatör här från skrivtryckeriet är Patrik. Hur hamnade du här och varför är du kvar? Ja, jag vet inte riktigt hur jag hamnade här. För jag fick frågan en dag, vill du vara med och starta ett skrivtryckeri? Och det är en dröm jag haft sedan jag var ungefär 11-12 år. Och då hade jag en månadspeng på 60 kronor och då inget direkt startkapital för det. Sen när jag fick frågan så var det bara, för fan, jag är med. Det gav mig en möjlighet till att förändra mitt liv. Jag hade precis blivit drogfri. Jag kommer ihåg när vi gick på kompetensutbildningen så firade jag 4 månader. Det var en stor grej. Jag hade så lång drogfri jag hade ändå haft tidigare. Och hur har det förändrat mitt liv? Jo, jag har en meningsfull sysselsättning. Jag får en lön så jag kan betala mina egna räkningar. Jag tycker fortfarande att det är rätt spännande och kul att göra det. Och utav det så har jag också fått möjligheten att hjälpa andra att förändra sitt liv. Så det är ganska, jag tycker det känns ganska dumt att lämna det här när jag har det så jäkla bra som jag har det. Och se andra människor växa. Det är det största. Det är så jäkla fräckt att se en människa gå från 1 till 99 på bara en förmiddag. Det är ju fan otroligt. Så det är därför jag stannar kvar. Tack! Vi kan arbeta idag på många olika sätt med kriminalvården och SIS. Kristina är drivande i de här frågorna från hos Vägen Ut-kooperativen. Varsågod! Så jag kom in i Vägen Ut 2009, då blev jag anställd i ett ungdomsprojekt som Vägen Ut och Kompanien drev tillsammans med Statens institutionsstyrelse. Och då var vi på 2 ungdomshem och även utökade oss mot ungdomsanstalter och en kriminalvård. Och i detta arbete så såg vi ju behoven som många människor har, liksom av bra utslutsklasser. Och för att kunna behålla liksom den drogfrihet, kunna förstärka den behandlingen som man får när man sitter på händertaget eller när man avtjänar ett straff. Och det här samarbetet fortsätter vi ju nu med Statens institutionsstyrelse. Vi är kvar på en av de ungdomsinstitutionerna en gång i veckan och arbetar. Och med kriminalvården, så som Lennart och andra har nämnt här innan, så samarbetar vi. Och vi har ett nytt projekt nu som vi är delaktiga i, som heter Explosion. Där vi arbetar med att bygga metoder för utsluss från fängelse ut till sociala företag. Inte bara Vägen Ut-kooperativen utan även andra sociala företag. Och det man kan se det är väl att det kanske inte finns behov av att göra nytt hela tiden, utan att man måste göra det tillsammans. Och gör att man då gör det bättre om man gör det tillsammans. Så jag tycker att det känns som att just nu så är vi det vi behöver vara i vårt samarbete med kriminalvården. Ja, en modig och kontinuerligt samarbetande tjänsteman från kriminalvården är Per Björkgren. Varsågod, välkommen upp. Per Björkgren heter jag. Och jag var med och trixade lite grann till en början när det här projektet kom till. Eller fick chef att skriva under ansökningar och partnerskap och sådana saker. Och det är klart att det var många som var konfunderade och funderade på vad detta var. För mig var det inte riktigt så, utan jag hade läst in mig rätt mycket på San Patrigiano och så hade jag varit på Basta-kollektiven och trodde på detta någonstans i grunden. Och så mötte Pernilla och jag i de här diskussionerna. Och jag är också så oändligt glad att få vara med och på något sätt från början och se den här utvecklingen. Det som jag skulle bara vilja säga, eller det som slog mig när jag stod här också, det är bara ett sådana här ord från en finsk filosof, då, som ni kanske hör, så är jag ju
Finne själv också, då, von Wright, han skriver någonstans att ett humant samhällssystem tar alltid hänsyn till individer som kommer i kläm. Och ja, jag vill inte säga mer än det, men jag tycker att Vägen ut fångar upp dem som många av dem som har kommit i kläm där vi har misslyckats som tjänstemän. Tack! Göteborg, utan spreds även till Sundsvall, Östersund och Örebro. Villavägen ut, halvvägshusen, numera behandlingshem, spreds via social franchising. Och resorna har blivit många mellan Göteborg och Sundsvall genom åren. Och Mats Granberg från Villavägen ut Revansch i Sundsvall, välkommen. Varför vi är vägen ut? Ja, det började med att jag jobbade på KRIS i Sundsvall och hem kom vår dåvarande ordförande från Rikskrismöte nere i Göteborg som man hade träffat Tommy bland annat som hade informerat om vägen ut. Så han kommer hem och slänger det här i knä på mig och säger, titta om du kan göra någonting av det här, något liknande här uppe. Och jag blev livrädd. 28 år i missbruk, 43 fängelsedomar och så vidare. Jag tänkte, vad fan, det här klarar inte jag. Skräck direkt då. Men jag tog kontakt med Pernilla nere i Göteborg och vi fick åka ner en grupp och kom i kontakt med vägen ut då. Jag minns att vi fick träffa Tommy och Tina och så Daniel då som pratade om empowerment och egenmakt och jag fattar ingenting. Ta bara ett ord som social franchising. Det tog 2 år att lära sig ordet. Hallå! Så för mig har det varit en jätteresa och jag är jättelycklig att jag har kommit i kontakt med vägen ut och fått ta en del av det här. Jag har varit med i 6 år och det känns jättebra. Tack! Därefter var det dags för ett nytt affärsområde, Vägen ut trädgård. Marika, hur var det när ni kom till Engås gård i Västra Göteborg? Välkommen. Ja, när jag kom till Engås första gången så var det en helt övervuxen trädgård som hade stått övergiven i 25 år. Och husen var helt nedgångna och det var sly och ogräs och ja, som det ser ut när en trädgård är övergiven i 25 år. Och det kändes att här finns en enorm potential i en jättefin plats med mycket jobb. Och vi började hösten 2009 åka ut där 2 gånger i veckan. Först med verktygen på ryggen i spårvagnen och sen med bil. Och så röjde vi 2 dagar i veckan i augusti, september och oktober. Och som tur var så var det vackert väder varje dag på dagarna för vi hade ingenstans att gå in. Och så började det och sen flyttade vi ut 2010 i april. Och nu är det precis det vi ville, en blomstrande trädgård där vi säljer grönsaker och snittblommor och har örtagård och plantbord och vin och höns och en välfungerande arbetsträningsplats. Någon som har gjort karriär på Engås gård, det är Mirra. Först på en placering, sen som medarbetare och idag som vice verksamhetschef. Denna resa för dig? Det har betytt allt. Att få den här andra chansen i livet och känna att det finns ett hopp även för mig. Att komma från ett utanförskap och få vara med i den här gemenskapen och veta att ingen dömde dig här i förväg utan du är välkommen precis som du är. Det är guld värt. Alla får inte den chansen. Så jag säger bara länge lever vägen ut. Det är bäst. Men 2009-2011 så växer ju Vägen ut-kooperativen explosionsartat från 5 företag 2005 till 12 stycken 2008. Eller 12 stycken idag 2012. Sedan 2008 har de alltså fördubblat sig 2 gånger om när det gäller medarbetare och omsättning. Så precis som alla andra 10-åringar så har de växtverk.
Och 12 företag, 107 anställda och 200 dagliga verksamheter, det krävs sin administration. Så parallellt med starten av Vägen ut trädgård, Le Maffed & Breakfast, Lärjons Café och trädgårdar, Vägen ut bygg och snickeri, så har den administrativa stödstrukturen byggts upp i form av ett kansli med medarbetare då som har full koll på de här grejerna. Det behövs även en stödstruktur runt sociala företag, och det här samarbetet med Göteborgs stad har varit avgörande, och Göran Näslund, social resursförvaltning. Vad är ditt perspektiv på det här? Ja, hörni, känner ni att det bubblar, kokar, puttrar i den här lokalen? Det är entreprenörskap, så in i bäcken. Och som kommunal tjänsteman då, när man första gången möter de här personerna, då är det som att stå emot en stor fläck. Det är fullt ös hela vägen. Men låt mig säga med en gång, jag är oerhört imponerad av vad ni tillsammans har lyckats bygga upp under de här åren. Och sen hör det ju då till entreprenörskapet att man brinner i båda ändar, så att säga. Och man vill få saker att hända så fort som möjligt. Och det här som ni var inne på lite nu, sista här, med administration, ordning och reda. Det har ni väl inte, så att säga, prioriterat hela vägen. Men att, nej, men jag upplever att sedan ni fick igång kansli och har tagit till er lite resurser när det gäller administration och ekonomi, så är ni på väg åt definitivt rätt håll. Sen ska jag också väldigt tydligt säga att vi från kommunens sida, även om inte det här med nykooperationen och de här kooperativa företagen är alldeles nytt, så är det offentliga, kan man säga, och kommunen fortfarande lite yrvakna. Hur ska vi hantera de här företeelserna? Och framförallt då när det kommer in på det här med behovet av finansiering. Vi har ju, kan man säga, hängt med lite grann när det gäller Vägen ut. Ni har ju byggt upp kontakter för att kunna jobba med EU-bidrag väldigt långt. Och vi har funnits med från kommunen som vi medfinansierar. Men grejen är ju den att det kan vara så att det blir ett, vad ska jag säga, förlängt behov av de här kommunala bidragen. Men även där känner jag att vi är på väg att hitta former som gör att vi kan backa upp det på ett bättre sätt. Jag önskar all lycka till då med. Jag hittade om struktur och organisation, men något som också var viktigt var att hitta ett strukturerat sätt att samarbeta runt de här människorna som man ska hitta vägar till arbete för. Vägen Uts karriärstödjare Magda ska berätta lite mer om hur det samarbetet har sett ut. Ja, vägen till arbete. Hur gör man det? Hur får man en kvinna som sitter inne på häktet att gå hela långa vägen och kanske så småningom landa och bli motivatör, kanske till och med verksamhetschef? Hur får man en person som finns någonstans uppe i lägenhet och i Angered och har haft socialförsörjningsstöd i 10 år och förstå att komma till en trädgård där nere på Lärje kanske skulle kunna vara den första steg på vägen. Jag hade förmånen att börja jobba med Karin Stötter när jag startade det med tjejerna här. Och där la vi grunden och frö till det här som vi idag kallar för karriärstöd, som jag jobbar med idag. Och det är en alldeles unik metod för hur man kan stötta människor hela vägen. Från rehabilitering 5 timmar i veckan till anställning. Och det är väldigt framgångsrikt och funkar väldigt bra. Och vi är bra på att hålla om och vi är bra på att stötta. Men vi måste ha en otroligt bra samverkan med alla myndigheter.
för att detta ska fungera. Och mellan 2009 och 2011 så hade vi effektivare vägar till arbete som vi gjorde tillsammans med Arbetsförmedlingen, Göteborgs stad och Försäkringskassan. Som resulterade i 33 anställda någonting. Och där, 40 kanske, ja. Där formaliserade vi karriärstödet som en alldeles egen metod som vi nu tar idag. Och den funkar fullfjädrad fortfarande i all sin kraft varje dag. Från det som en handledare motivatör gör till det som en myndighetsperson gör. Och där finns jag med och hjälper till i kittet emellan. Så karriärstödet tror jag är något väldigt viktigt för vägen ut att få fortsätta jobba med. Tack! Ja, någon som har lång erfarenhet av samarbete på just det här sättet som Magda beskriver är Kjell Madsen från Göteborgs stad Angered. Varsågod! Jag tänkte vara lite privat här i början, men jag får lov att vara för att jag har lite glidit in i det här med vägen ut och vägen ut-kooperativen tack vare att jag är granne med Perilla på Orust och har varit i mer än 10 år i alla fall. 15? Ja, 15. Jag kan bara säga att hon är himla bra på att sätta eld på påskeldar. Så tänkte jag, är hon lika bra på det som hon är på att bygga företag så måste det bli succé. Ja, det är ju det. Det jag egentligen tänkte fokusera på var det här som vi brukar kalla brukarperspektivet. Och det som gör mig extra glad är liksom att se några ansikten här. Jag har råkat träffa då i tidigt skede som har fått chansen att växa i några av de här företagen. Och jag skulle gärna vilja liksom uppmana, nu vet jag att han är några politiker här från Angered, men om det råkar vara någon här så är det liksom det som gäller, det kontinuitet och långsiktighet och inte våga vara fega och hålla in pengar till sådana här verksamheter, för det är ibland det som vi kämpar med. Det är inte kanske att vi har brist på kandidater till alla de här fina kooperativen, utan ibland kan det vara pengarna som saknas, och utan pengar liksom funkar inte sådana här kooperativ heller, utan det måste till ekonomi. Och så måste det till möjligheter att hitta de här människorna, och de människorna har ju blivit en mycket bredare grupp än kanske det var från början. Alltså, psykisk ohälsa och sånt som har kommit in i bilden. Och det tycker jag, även om vägen uppkooperativen, tycker jag är jättebra på det. Och fånga de människorna, så att jag är väldigt tacksam att jag får stå här och säga några ord till er och hoppas att SDF Angered fortsättningsvis kommer att vara en leverantör och bra människor till er. Tack! Öppnade äntligen Le Mac Bed & Breakfast i centrala i Göteborg, och det var efter år av slit och vedervador. Någon som har spelat en oerhört viktig roll på resan till möjliggörande i detta är ordförande i Le Mac Fastighet, Jan Olsson. Varsågod. Tack så mycket. Det första jag vill säga det är att Vägen ut är det svenska sociala företag som är mest välkänt i Europa. Och det beror ju som Fira sa, att ni är bäst. Och att som Eva säger, ni ligger i framkant. Ni är i framkant i Sverige. Och ni har alltså många utbärare för Vägen ut i Europa. Och det började, som Pernilla och Daniel har berättat om, med vanligt enkelt EU-projekt ikväll. Och Lennart, de gick över gränserna, de gick över nationsgränserna. Det andra jag vill säga då är att Vägen ut tillhör en stor familj, den familj vi kallar socialekonomi. Det är små och stora företag, men det är kooperativa företag, det är föreningar, det är stiftelser. En alldeles speciell familj som är stor i Europa. Och grunden den handlar om att det är gemensam tillhörighet, gemensam identitet, gemensamma värderingar. Just i den här familjen finns alltså Vägen ut.
Och det är viktigt. Och i familjen och nätverken som den sociala ekonomin i Europa består av finns ju mängder med människor och personer. Nätverk är ju personer och människor, inte företag och organisationer. Det är personer och människor. Och det är ju då så att jag har jobbat med europeiska frågor i drygt 20 år. Och jag känner ju oerhört mycket med människor och personer i den sociala ekonomin i Europa. I olika företag. Och det gör Elisabeth också. Sen den tid på 90-talet så var det oerhört internationellt aktiv. Och det är alltså grunden för då det jag tänkte slutligen säga. Vi skulle finansiera, alltså uppgiften var att finansiera Levant. Och det var 4-5 miljoner som behövdes ungefär. Och hur gjorde vi? Jo, Vägen Upp ställde upp med eget kapital. Relativt mycket, men det räckte inte. Vi var några privata investerare som ställde upp med en del privatkapital, inte räckte det heller. Vi fick ett litet lån av Ekobanken som kanske egentligen var våra egna pengar, förlåt inte att jag säger det. Det räcker fortfarande inte, vi saknade 2 miljoner, ungefär. Och då var det naturligtvis så att då använde vi oss av vårt europeiska nätverk och hittade finansinstitutioner som finansierade sociala ekonomin. Det finns det gott om i Europa. Det finns det inga i Sverige. Eller mycket, mycket marginellt i Sverige. Så vi, jag och Elisabeth, tog kontakt med de här människorna vi kände sig 90-talet. Och sen var det också betydelsefullt, tror jag, här måste jag säga. Att Göteborg och Västra Götaland, Göteborgs kommun och Västra Götaland, tillhör en organisation som heter REV. Och att Companion tillhör den. Det är en organisation som samlar social ekonomi, kommuner och regioner. Det är också betydelse i det här sammanhanget för att vi skulle liksom få till stånd den här finansieringen på 2 miljoner från europeiska finansinstitutioner. Och som sagt, vad är lärdomen av det här? Jo, jag skulle vilja säga att lärdomen det är att man måste vara känd. Man måste helst vara välkänd och göra bra saker. Det är faktiskt det första. Det andra är att man måste ha ett nätverk bestående av organisationer och personer. Det tredje är att man måste ta saken i egna händer, det är det som kallas egenmakt. Och så behövs det naturligtvis också en fjärde sak, behövs lite pengar om man ska investera i det sociala företaget. Tack! Jag undrar om Thomas Frilund är här från Le Mat Bed & Breakfast. Han jobbar, okej, du är inte här. Vi hoppar över då. Det blev fler verksamheter på trädet. Lions Café och trädgårdar. Ett ställe med både historia och potential. Där vi är idag. Välkomna upp Madde från köket och café och Tobias från trädgårdar. Hur ser er ambition ut för Lions Café och trädgårdar? Jag som trädgårdsmästare vill såklart bygga upp en vacker trädgård för både människor och för gom och för öga. Men jag har insett att jag har varit en växtmänniska, men jag inser mer med att jag är en människomänniska. För de gror mycket bättre här ute i leran. Så det är, jag vill vara med och utveckla människor här. Och det är min största vision för det här företaget. För att, när man bara ser på några månader hur människor kan visa upp, det är värt. Allt slipper värt. Absolut, en prunkande trädgård vill vi ha. Och så vill vi naturligtvis utveckla kaféverksamheten ännu mer med en massa spännande event. Vi har ju redan en hel del sådana på gång. Och vi vill, vad vill vi mer? Prunkande trädgård, kaféverksamhet, massa event. Vi vill bli en bra arbetsplats för alla som jobbar hos oss där man får utvecklas och växa som personal också. Och det är ja. Alltså, vi vill ju helt enkelt skapa en bättre värld. Yeah!
tanken om att de ville starta en byggverksamhet, men de saknade kompetens. Tony hade en byggfirma, han behövde inte Vägen ut. Ändå så driver han idag Vägen ut bygg och snickeri. Tony, varför? Jag känner ju Tony sedan gammalt och jag gjorde ju med arbetslöst då från ett eget företag och blev lite sugen på hans frustration som han hade emellanåt. Så att jag frågade om jag kunde hjälpa han på något sätt, men det blev inte så utan jag fick ett eget företag att sköta då. Så att på den vägen är det. Och lite roligt var att jag och Tommy brukade gå in på häktet, en annan förening då, jag mötte ju en kille som tog hela den här vägen genom boende hos Tommy och började jobba hos mig och han fick dråklig tid så att allting blev så som det skulle vara. Så nu är vi 6 anställda och har väldigt mycket att göra då, så att vi har bara spunnit på. Så är det. Ja, en annan form av samverkan är den interna innan Vägen ut-kooperativen, som ni ser mycket av. Det senaste i det är CareSkill 46. Hanna Sara ska berätta lite för oss om CareSkill 46. CareSkill 46 då är en sammanslagning av det som var Y-Screen förut och Screen-tryckeriet där Patrik kom med att starta. Och en del av Vägen ut trädgård då, som stod samman där nere i Kvistkammen i Majerna. Och hos oss så kan man då arbetsträna inom lite olika områden. Vi har 5 olika områden. Dels då Screen-tryckeriet och gröna tjänster, en redo- och hantverksverkstad och vi har ett tvätteri. Och snart har vi också ett arbetsträningskök. Ja, Vägen ut. De tänker alltid i helhet och struktur för att koppla ihop den enskilda medarbetaren med det gemensamma, det individuella med det kollektiva. De bygger ständigt kedjor. De har byggt boendekedjor, vägen till arbetekedjor, kedjor för unga, kedjor för kvinnor, kedjor av samverkan. Och nu bygger ni en ny kedja. Ja, nu tänkte vi att vi skulle ju samverka. Eller hur? Så att vi tänkte bygga en kedja, en mänsklig kedja. Som alla tar och rycker tag i någon hand som det står i närheten av. Och så ska vi tillsammans, nu innan vi börjar röra oss så ska jag ge lite instruktion. Det har vi lärt oss, vi jobbar mycket med situationsanpassat ledarskap. Och då är det så här, att nu ska vi allihopa hjälpas åt att slutföra den här jubileumsberättelsen. Och det ska vi göra genom att gå ut. Det regnar lite, men det struntar vi, va? Vi går ut. Det slutar snart regna när vi går ut. Det finns ett tält som man kan skydda sig för. Och i andra änden där så ska vi gemensamt. Och då blir det Vägen ut-kooperativens styrelse som får ta spadarna för oss alla. Så ska vi se till att den vackra kastanjen planteras. Där ute. Och det ska bli vårt vårdträd. Så där kan vi sitta och filosofera på ålderns höst. Så nu tar vi varandra handen så går vi ut på andra sidan partytältet där ute. Så samlas vi. Så går jag först. Oj, det är hårt. Oh!
Sen länge i svensk folktro har det funnits varit viktigt att på var gård har man ett vårdträd. För det ska bringa lycka åt gården och åt de människorna i familjen som lever där. Så därför planterar vi detta idag en häskastall. För att dels för att det ska ge skugga och skydd till vår trädgård. Men även för att vi ska få lycka och välgång för alla vägen ut-kooperativen. Men även för familjen, människorna som verkar i den. Ni har förstått att vi gör ju allting tillsammans, va? Det var därför inte någon stod och jubileumstalade. Eller att vi bjöd hit Anneli. Hon hade inte tiden då att komma hit och prata just idag. Hon har varit här förut. Utan nu hjälps vi åt hela vägen ut kooperativen i form av vägen ut kooperativens styrelse att plantera detta träd. Ja, jag kan stampa lite så här så det inte sätter sig. Ska vi inte vattna också? Nej, det behövs inte. Ja. Vi behöver stampa mer imorgon. Ja, ni kan köra på lite till om ni vill. Nu är trädet planterat! Ja!